Yeah, ställer in alarmklockan innan han slocknar, deprimerade tankar. Egentligen ville han skolka. Han var väldigt blyg av sig, ingen kille som bråkar. En yes man, osynlig och förvirrad av gåtan. Varför han existerar, är han bara ett misstag? Tvivlade på Gud för att han skapade skitsvag. Ett nytt slag varje dag, de råna och slog han. Han vågade inte att gula, att han var mobbad i skolan. Men han tål verket, kommer alltid hem med blåmärken. Mamman är orolig och säger min son, skärp dig. Berätta för jag märker och ser att något är fel. När han ser sin mamma ledsen, då plågas han ännu mer. Han ljög och sa att han ramlade när han lekte med vänner. Han nekade länge men nu vet vad han känner. Det var rädsla, ångest, han var blek och var sämre än någonsin. Och det var då han började tänka på hämnden. Vad gör man när man känner att man inte har något att förlora? När man inte kan vara stolt över den man är, när man alltid går bakåt. Går bakåt, jag sa, går bakåt. Vad gör man när man känner att man inte har något att förlora? När man inte kan vara stolt över den man är, när man alltid går bakåt. Går bakåt, jag sa, går bakåt. Det var en tidsfråga, har blivit sårad och mått skit. Jag har spillt tårar och inte vågat att vara fri. Men nu bryts plågan och jag kan lova att jag ska dit. Fokusera på målet, behålla min energi. För gåvan är unik. Jag måste fortsätta vara positiv, ha tålamod och hålla ut i kris. Tåla hårda tider för att det finns många som vill se en misslyckas. Och jag kan lova att det svider. Men sånt är livet, jag ser det som en fördel och skålar. Jag kommer ihåg alla snitches, jag gör man. Vad gör man när man känner att man inte har något att förlora? När man inte kan vara stolt över den man är, när man alltid går bakåt. Går bakåt, jag sa, går bakåt. Vad gör man när man känner att man inte har något att förlora? När man inte kan vara stolt över den man är, när man alltid går bakåt. Går bakåt, jag sa, går bakåt.